Tjenare. Här ska jag göra en unboxing video på The Incredible Hulk Season 1. Och den här boxen är ju innehåller piloten från 77 och sen vart det en pilot till 77. Sen kom serien 78 då. Och det här innehåller 4 diskar, 12 episoder. Och första piloten är The Incredible Hulk och sen andra piloten Death in the Family. Den första piloten som var biofilm också, den hade jag på en sån här, jag kan öppna mig när jag pratar. Den hade jag på vit SLT för jag köpte den. Så det var länge sedan jag såg den där. Och sen har jag sett det för några år sedan de här, men jag vill se om det igen. Jag gillar de här Hulken gamla. Och sen kommer ju serien då, alltså det är 2 piloter och serien då. Och sen har vi, jag ska se, jag bara för upp den här, jag kör där, nu så lägger vi där. Då ska vi se här, då är det alltså så, och sen är det här lite bonusgrejer. Det är 9 timmar långt det här totalt är det. Det ser ut så här då. Jag öppnar disk 1 och disk 2. Piloten, The Incredible Hulk, Incredible Hulk Death in Family, pilot 2 då. Och sen är det episoder, 4 episoder på den här då. Och sen den här, disk 3 och 4, det är 6 episoder är det. Den ser ut så här då. Och så är på baksidan. Och det är ju, det är komplett då, den här säsong 1 av den här Hulken. Det blir kul att se. Jag ska börja se på lördag, de här piloterna. Så det blir ju, blir mycket att titta på blir det. Ja, det var lite om Hulken i alla fall här. Vi hörs.